Av en hiss på ett hotell i Reykjavik. Islandslyftur. Ner. Jag tar upp. Mys. Oh, vilken fin hiss. Oj, oj, oj. This is so amazing. Look. Kolla. Den är väldigt fin. Det är en traction hiss. MRL traction är det. Wow, det är maskinskåpet. Där måste vara maskinskåpet. Take a cab here. Kolla, den känns väldigt härlig och känns som man är i natthiss där. Kolla in. Så vacker. Väldigt bra. Den är riktigt snygg den här. Den var riktigt fin, jag ska tacka också. Faktiskt, den var väldigt mörk och fin. Jag älskar den här hissen. Jag älskar den så mycket, den känns lyxig på något vis. Ja, vi låter den stänga sen. That's it.